Så, tack så hemskt mycket. Tack för att jag får vara här och ingå i det här gänget. Maria och jag har ringt till varandra på morgonen som ni ser. Vi har bestämt vad vi ska ha på oss och så. För att vi skulle liksom, för att ni skulle känna att wow, de här var synkade liksom. Ja, nej, så var det inte. Men vi är från Arvika båda två. Fick vi göra reklam för Arvika också om det är någon värmlänning här. Jag heter ju Sara Granberg. Jag ska inte presentera mig och vara så långrandig. Därför att jag ska ha ett ganska kort föredrag. Men jag har väldigt mycket som jag vill säga. Och det är egentligen min stora utmaning att försöka att begränsa ordflödet. Jag ska göra mitt bästa. Jag ska prata om ett hållbart hörselsmart arbetsliv. Och jag ingår i en forskargrupp på Örebro universitet. Som tillhör forskarmiljön, funktionsnedsättning och samhälle. Och vi forskar just om hörselnedsättning i arbetslivet. Jag ska börja med att knyta an till det här med hållbarhet. Därför att nu för tiden så brukar man hållbarhetsmärka sin forskning. Och det har även vi gjort. Och man hållbarhetsmärker sin forskning i relation till FN:s globala mål för hållbar utveckling. Agenda 2030. Och våran forskning handlar om de här tre sakerna. Hälsa och välbefinnande, anständiga arbetsvillkor och ekonomisk tillväxt och minskad ojämlikhet. Är det så att man är intresserad av Agenda 2030 så kan man googla på det och så får man mycket träffar. Och man kan till exempel också titta på regeringens hemsida om man vill läsa mer om det. Inte om våra projekt dock, på regeringens hemsida. Jag ska börja och ge en kort överblick över den forskning som har bedrivits i relation till hörselnedsättning i arbetslivet under de senaste 30 åren. Johanna Gustafsson, min kollega som jag samarbetar mycket med, hon är beteendevetare med inriktning arbetspsykologi. Vi utför nästan all forskning tillsammans när det gäller hörselnedsättning i arbetslivet. Vi gjorde en systematisk översikt över den forskning som har bedrivits internationellt och nationellt genom 30 år. Och den första reflektionen kan jag säga det är att det är skrämmande lite forskning som har gjorts. Vi inkluderade 53 artiklar i våran översikt. Det innebär ju att det är egentligen 53 artiklar som handlar om hörselskadade i arbetslivet under en 30-årsperiod. Då kan man ju jämföra det till exempel med antalet artiklar som publiceras om hörapparater per år. Det här är kanske en tredjedel av det som produceras i relation till hörapparater per år. Hur som helst, vi har gjort den här kartläggningen och man kan säga att det är tre huvudområden som vi ser att man har beforskat. Först och främst är det ju individuella aspekter som relaterar till personer med hörselnedsättning. Här handlar det om upplevda problem i arbetslivet. Det handlar om strategier för att hantera arbetslivet. Och det handlar om hälsa och arbetsliv. Det som vi själva tycker är ganska intressant är att ganska mycket forskning om strategier för att hantera arbetslivet har fokuserat på det man kallar för kompissystem. Det vill säga att väldigt många som har hörselnedsättning i arbetslivet skaffar sig bundsförvanter för att få korrekt information i arbetslivet. Alltså det kan handla om att någon som kan sammanfatta mötesinformation och så. Sen finns det också förhållandevis mycket i relation till hela mängden då som handlar om hälsa och arbetsliv. Och här är det både psykologisk och eller fysisk och psykisk hälsa. Och när det gäller fysisk eller psykisk hälsa så har man ju tyvärr sett att bland personer arbetslivet som har hörselnedsättning så är det ganska vanligt förekommande med ångest och depression. Koncentrationssvårigheter, sömnproblem, extrem trötthet. Säkert något som många känner igen. Fysisk smärta är också förhållandevis vanligt och då pratar vi om smärta i axlar, nacke och huvud. När det gäller arbetsmiljön så är det i huvudsak tre aspekter som man har tittat på. Det är den fysiska arbetsmiljön, organisatorisk arbetsmiljö och social arbetsmiljö. Och när det gäller den fysiska arbetsmiljön så handlar en hel del forskning om att det finns en tillgänglighetsproblematik till arbetshjälpmedel. Som gör att det är svårt att verka
på den fysiska arbetsplatsen. Men sen har vi också organisatorisk arbetsmiljö som handlar om att arbetet är organiserat på ett sätt så att det blir ett hinder om man har en hörselnedsättning. När det gäller arbetsorganisation så är det i huvudsak två saker man har fokuserat på. Det ena är yrkesklassificering. Och här handlar det egentligen om vad det är för typ av arbeten som personer med hörselnedsättning har. Här är det mestadels amerikansk forskning och det är lite problematiskt för det är inte riktigt överförbart till svenska förhållanden. Men 2004 så gjorde Bert Danemark och Lotta Koniavitis Gellerstedt en väldigt intressant studie i Sverige. Där man såg att framförallt kvinnor med hörselnedsättning var en utsatt grupp i arbetslivet. Och det berodde på att de i huvudsak befann sig inom det vi kallar för kontaktyrken. Det vill säga vård, omsorg och skola. Och de här områdena är ju också klassade som högstressområden. Och det är en viktig signal tycker jag som jag inte riktigt har sett att vi har följt upp sedan dess egentligen forskningsmässigt. När det gäller sysselsättningsgrad så handlar ju det om huruvida man befinner sig i arbetslivet eller inte. Och tyvärr är det så att samtliga studier som vi har hittat visar att personer med hörselnedsättning i högre utsträckning än de som inte har hörselnedsättning befinner sig utanför arbetsmarknaden. Och det handlar om sjukskrivningar eller förtidspensioneringar. Och det här är ju lite tråkiga siffror kan man säga. Men många med hörselnedsättning klarar av arbetslivet utan sjukskrivning. Och då undrar man ju hur det kommer sig. Och det här har varit föremål för den forskning, eller den här frågan har varit föremål för den forskning som vi har bedrivit de senaste 5 åren vid Örebro universitet. Vi har fokuserat på vad det är som gör att personer med hörselnedsättning faktiskt kan vara i arbetslivet. Och har försökt identifiera faktorer som de som faktiskt är i arbetslivet och inte är sjukskrivna, vad de har gemensamt. Hittills har vi gjort 4 studier och det är fler på väg in ska jag säga. Vi har också en doktorand som är på väg in i det här området. Så att vi bygger på, vi försöker skaffa pengar så att vi kan fortsätta den här forskningen. Ni som har hört mig prata förut, ni har nog hört att jag har pratat om den här enkätstudien som vi har genomfört i Region Örebro län. Här är det patienter eller klienter på, inom audiologiska kliniken i Region Örebro län som har varit med och besvarat en enkät. Samtliga är inom hörselvården. Nästan alla har 2 hörapparater som man använder dagligen och som man dessutom värderar väldigt högt. Det vill säga att man tycker att hörapparaterna är en viktig aspekt av livskvalitet. Ungefär mellan 15-20% av de som besvarade enkäten är sjukskrivna för någon form av hörselrelaterad ohälsa. Antingen så är man sjukskriven nu eller så har man, eller när vi gjorde studien då, eller så hade man varit sjukskriven under det senaste året. Och vi jämförde då de som var sjukskrivna med de som inte var sjukskrivna. Och det vi såg det är att det är ett väldigt komplext samspel mellan olika faktorer som gör att man kan vara i arbetslivet. Det är faktorer på individuell nivå eller individnivå och det är faktorer som är väldigt kopplat till arbetet och arbetslivet. Ett exempel är till exempel att det som är typiskt för de som inte är sjukskrivna det är ju att de har mindre hörselintensiva arbetssituationer. Det vill säga att man behöver inte använda sin hörsel hela tiden i arbetet. Det betyder inte att man inte behöver använda hörseln men det är mer balans i arbetsuppgifterna vad det gäller hörselintensivitet. Det här har vi följt upp med en intervjustudie där vi har intervjuat flera personer av de som besvarade enkäten. Och då har vi bara intervjuat de som faktiskt är, eller de som inte är sjukskrivna. Det vi kan se det är ju att någonting som är karaktäristiskt för alla de här personerna det är att de har en enormt stark drivkraft för att vara i arbete.
Och incitamenten för det kan ju vara väldigt olika. Det kan handla om att ekonomiska aspekter, det kan handla om sociala eller karriäraspekter helt enkelt. Men drivkraften är väldigt stor. Och för att kunna vara i arbetslivet så har samtliga av de här individerna gjort ganska mycket individuella lösningar för att få det att fungera. Men man har också varit väldigt öppen med sin hörselnedsättning och fått till stånd mer organisatoriska lösningar som kan handla om att man har bytt arbetsuppgifter, att man har mer flexibla arbetstider, den typen av aspekter. Men det är väldigt tydligt att individen är i centrum och är drivande för att få till en förändring. Vi har också utfört enkätstudier där HRF-medlemmar nationellt har besvarat en enkät. Och vi har undersökt två aspekter som vi vet är väldigt viktiga när man pratar om just arbetsliv. Generellt i forskning i arbetsliv. Och en sån här aspekt, det handlar om upplevelse av krav, kontroll och socialt stöd i arbetet. Nästan all arbetslivsforskning som finns, och då pratar jag inte bara i relation till hörselnedsättning utan generellt, visar att om man har lagom stora krav, man har god kontroll över arbetet och gott socialt stöd, då är det en friskfaktor, det vill säga att det minskar risken för att man hamnar i sjukskrivning. Och när vi då tittar i den här enkätstudien och vi jämför de som är sjukskrivna för hörselrelaterad ohälsa med de som inte är det, så ser vi exakt samma mönster. Det som är karaktäristiskt för de som inte är sjukskrivna, det är att man har lagomma krav i arbetet, man har hög kontroll över arbetet och man har gott socialt stöd i arbetet. Vi har också tittat på en annan sån här faktor som har väldigt bäring på hälsa. Och det är ett begrepp som heter KASAM. KASAM står för känsla av sammanhang. Och det är egentligen tre dimensioner som man är intresserad av när man mäter KASAM. Det handlar om begriplighet, meningsfullhet och hanterbarhet. Och även här då är det HRFs medlemmar som har bidragit med sin vishet för att vi ska kunna analysera. Och vi har då jämfört de som är sjukskrivna med de som inte är sjukskrivna. Och när det gäller begriplighet så kan ju det till exempel handla om, alltså i relation till arbetslivet, att det man gör i arbetet är begripligt för en. It makes sense liksom. Man håller inte på med arbetsuppgifter som framstår som helt irrelevanta. När man pratar om meningsfullhet, då är ju det att arbetsuppgifterna ska vara meningsfulla. Och de ska vara meningsfulla i relation till mig själv, men kanske också för någon annan eller i något annat sammanhang. Och även att man kan hantera det som händer i arbetslivet. Och det vi ser bland de som är friska här också, det följer också den generella forskningen om KASAM. Det vill säga att man har hög begriplighet rörande vilka arbetsuppgifter som utförs. Man har hög meningsfullhet i arbetet, men man har också hög hanterbarhet. Det vill säga att när man ställs inför svåra lyssningssituationer till exempel, så kan man hantera det. Så att det är när vi pratar om hörselnedsättning i arbetslivet och vad det är som är karaktäristiskt för dem som det fungerar på, så är det alltid individen i samspel med miljön som är viktig. Jag ska alldeles strax sluta. Jag ska bara säga någonting baserat på forskningen, några goda råd på vägen, om man får säga så. Och det här är ju baserat på de resultat som vi har av våra studier. När man ska hantera hörsellivet eller hörselnedsättning i arbetslivet, så kan man tänka att det är saker som man kan göra själv, men det är också saker som man behöver göra i relation till arbetet. Och när det gäller saker som man ska göra själv, så handlar det väldigt mycket om att hantera eventuella hälsoproblem som man har. Har man smärta så behöver man söka hjälp för det. Har man sömnproblematik så behöver man söka hjälp för det. Fysisk aktivitet låter uttjatat, men är jätteviktigt, därför att vi vet att fysisk aktivitet har en positiv inverkan på till exempel psykisk ohälsa.
Det kan också ha en inverkan på smärtproblematik. Livssituationen behöver man se över. Man kan inte ha ett knökfullt arbetsliv och ett knökfullt knökfull fritid. Det klarar man inte, utan det är kognitivt krävande att lyssna. Det behöver man komma ihåg, och det är det även om man har hjälpmedel och teknik. Så man behöver se över sin livssituation och tänka att man ska ha balans. Vila och återhämtning är viktigt. Jag tänker också att det är viktigt att spara energi genom att dra ner på lyssnande till exempel. Det är viktigt att välja när det är viktigt att lyssna, och när det inte är viktigt så kanske man ska tuna ner lite grann för att få lite vila för hjärnan. Man behöver ju också se till naturligtvis att hörapparater fungerar och är optimalt anpassade, och att även arbetshjälpmedel kan optimera hörandet. Vi har egentligen ingen bra data på det här med arbetshjälpmedel, därför att tyvärr är det alldeles för få som har det för att vi ska kunna dra några slutsatser. Men det verkar ju ologiskt att det inte skulle ha positiv inverkan på arbetslivet. När det gäller just det här vad man ska göra på arbetet, så tänker jag att det är viktigt att se över arbetsuppgifterna. Man kan inte ha jättehörselintensiva eller kognitivt krävande arbetsuppgifter hela tiden. Det går inte. Utan man måste ha variation i arbetsuppgifterna, eller att det finns tydliga pauser så att man får vila hjärnan emellanåt. Flexibilitet kan naturligtvis vara bra. För vissa passar det kanske att jobba hemifrån vissa dagar om det är möjligt. Eller också flexibilitet i arbetstider är också någonting som är väldigt bra. Och såklart goda arbetsförhållanden. Vem vill inte ha det? Det kan man ju inte alltid råda över, men det är en viktig friskfaktor. Det var en kort resumé på... Ja, nu pratar jag för länge ändå. Kanske Maria, vill du kommentera Saras presentation? Jag kan bara, en presentation av vem jag är. Maria Midbö heter jag, och jag är specialistpsykolog på dövpsykiatriprogrammet som då är här i Region Stockholm. Och vi är inte bara en psykiatrisk mottagning för döva, utan även för personer med barndomshörselnedsättning och dövblindhet. Jag har också själv en hörselnedsättning och en bakgrund i både unga hörselskadade och HRF. Tack så mycket, Sara. Det här är ju jätteviktig forskning. Och också det här tänker jag att man faktiskt, att ni tittar på friskfaktorer. För det är ju det, det är ju sånt vi kan lära oss väldigt mycket av, för att se vad är det som gör att vissa personer mår bra i arbetet. Och så att den typen av kunskap och insatser för att främja det kan liksom spridas till fler. Och jag tänker liksom, ja, men utifrån dels yttre strategier, tillgång till olika hjälpmedel, tillgång till rätt till tolk och sådana saker. Men också inre strategier. Mattias nämnde här också, ja, men att ta plats, att vara den som kräver sina rättigheter. Det ställer ganska höga krav på oss som individer. Så det tänker jag att det finns mycket som vi kan fortsätta prata om kring. Ja, men hur blir vi de här hörselsmarta individerna? Ja. Ska vi ha lite frågeställningar? Ja, ska vi flytta oss lite? Jag sitter gärna så jag ser dig. Ja, det första jag funderar på, det är framåt. Vilka utmaningar kommer hörselskada att möta i framtidens arbetsliv? Arbetslivet förändras ju hela tiden. Vad säger ni? Ja, alltså det vi ser generellt i arbetslivsforskning, det är ju att arbetslivet blir mer och mer komplext. Det ställer höga krav på oss som arbetstagare. Ett hög krav på flexibilitet som vi kanske inte heller har sett tidigare. Man brukar prata om såna här så kallade gigworks som är vanligt nu. Och gigworks, det betyder ju egentligen projektarbete. Folk arbetar i projekt, man går ut och in ur projekt och man ska byta miljöer och så vidare och så vidare. Det där är ett ganska nytt fenomen, och vi ser att arbetslivet mer och mer går mot den typen av arbete. Så det är en komplex framtid, tror jag. Jag tänker också kring liksom det digitala samhället vi lever i, och inte minst efter pandemin där vi har haft väldigt mycket digitala möten. Och det medför ju många möjligheter att integrera teknik
textning och annan typ av tolkning. Men det ställer ju också andra krav. Att vi kan vara så online och så beredda hela tiden. Att, som du nämnde Sara, men vi kan inte ha ett fullspäckat vare sig arbetsliv eller vardag. Och när vi har en arbetssituation som gör att man kan gå in och ut från möten på i princip ingen tid alls. Så ställer ju det ännu högre krav på individen. Att man kan planera in de här pauserna eller ställa krav på sin arbetsgivare att det faktiskt finns vila mellan olika möten. Ja, jag tänker också att det som var liksom innan det digitala gjorde sitt stora inträde här i våra arbetsliv. För ibland så pratar ju du om den här ställtiden som jag tycker är viktigt. Den ställtiden mellan att man går från ett möte till ett annat. Man går tillbaka till sitt kontor eller vad det nu kan vara, sin arbetsplats. Den ställtiden, den tänkte man inte fanns tidigare. Men när allting blir digitalt så inser man att den fanns. För nu finns den inte alls. Precis. Det är ju en jätteviktig aspekt, tänker jag. Det finns ingen vila och återhämtning, utan man går in och ut på ett kick. Och ska vara aktiv och man byter miljö och snabbt som attan och så. Det är ju oerhört viktigt och det är ju viktigt för alla. Ja. Men där jag tänker att just den här medvetenheten hos en själv. Att, men vad behöver jag för typ av vila? Och även att om man har tillgång till hörseltekniska lösningar som fungerar så är det en ansträngning att vara i en lyssnande miljö. Så att det blir extra viktigt med att planera in den här ställtiden när man inte får den per automatik i arbetsvardagen. Ja, man behöver ju tänka på också, tänker jag, i relation till just hörselnedsättning. Att det som man pratar ibland, det finns en hel del forskning om det man kallar för lyssningsansträngning. Alltså att det går åt väldigt mycket kognitiv kraft för att lyssna. Och det gör det för alla människor, men det går ju åt ännu mer kraft när inte hörselsystemet levererar all information, utan man måste fylla i själva. Och vad jag har sett forskningsmässigt så är man inte helt säker på att hörapparater till exempel skyddar jättebra mot det. Utan lyssningsansträngningen finns fortfarande kvar, även om man har teknik. Så att jag tänker att en viktig aspekt om man har hörselnedsättning, det är ju inte att tänka att tekniken liksom fixar hörandet och sen så är jag som vanligt. För att man behöver nog tänka utifrån ett hälsoperspektiv och måendet för att det ska fungera överhuvudtaget, tror jag. Du nämnde krav- och kontrollmodellen tidigare. Ja. Och det tänker jag, en ganska vanlig hörselstrategi tänker jag är att man planerar var är det vi ska ha vårt möte. Var kan jag sitta någonstans i ett möte för att höra så bra som möjligt. Och i ett digitalt arbetssammanhang så tappar vi ju kontrollen över våra kollegers akustiska miljöer. Mm. Och det tänker jag är en väldigt försvårande faktor. Mm. Jag tror att det är många som... Kanske inte har ett headset eller när jag glömde kameran på jobbet, det funkar väl ändå. Och så sitter det 20 personer som säger ja, det går bra, och så är man en som inte hör. Och det här ställer ju väldigt krav på individen att faktiskt vara den som tar plats och påpekar sina rättigheter och de förutsättningar som man behöver för att samtalet ska fungera. Ja, verkligen. Och det är ju ett generellt problem. Vi har ju pratat lite här vid några tillfällen inför det här tillfället. Och då har jag sagt här att ni ska ju komma ihåg att ni är ju aktiva HRF-medlemmar. Ni är ju kanske inte representativa för den stora massan personer med hörselnedsättning i Sverige. Och absolut inte i relation till arbetslivet. Där det är ett jätteproblem att det här med skam och skuld och stigma fortfarande märkligt är så stort. Vi kan få komma vidare. Jag tänker personligen, kan inte låta bli. Jag åkte tåg till och från jobbet. Och varje gång så tänkte jag, hoppas jag inte träffar någon jag känner. Just för att slippa prata och höra. Men en annan fråga är att hur skapas förutsättningar i samhället för ett hållbart och så smart arbetsliv? Vad kan samhället bidra med? Jag tänker att
samhället behöver ju verka både på en organisatorisk nivå och en individnivå, och där ju HRF såklart har en roll både för den organisatoriska nivån som handlar då om att upplysa den stora allmänheten om hörselnedsättning och konsekvenser av det, men också arbeta för att man ska få tillgång till olika lösningar som man behöver i arbetet, men också att stärka individen för att kunna ta den här platsen och planera in sin vardag så att man faktiskt får ett hållbart liv, tänker jag. Ja, jag tänker också. Alltså det är ju så här att ska vi få någon förändring i samhället så måste vi samverka, och de enda som kan samverka omkring de här frågorna, det är ju forskning, det är klinisk verksamhet och det är intresseorganisationer. Och de här kampanjerna som Mattias visade tidigare, de var ju, dels så hörde jag ju att de fick ju väldigt stort genomslag, och jag tror att det är en av de absolut viktigaste aspekterna. Men jag tänker att hörselfrågor överhuvudtaget behöver lyftas upp på samhällsagendan. Jag menar, jag jobbar ju också på audionomprogrammet i Örebro. Vi har ju audionomprogram på 4 ställen i Sverige. Men vi har svårt att fylla våra platser. Och det utbildas alldeles för få audionomer. Men jag tror också faktiskt, om jag själv får tillåta mig att vara lite politisk också, det är ju att alltså, audionomer har ju mycket mer kompetens än att bara prova ut hörapparater. Så att jag tänker att hörselvården behöver ju också bredda sitt sätt att hantera och agera här. Och att det också kan attrahera mer folk till att bli intresserade av hörselfrågor, så att säga. Men sen tror jag också, precis som du sa, på individnivå, att HRF har en otroligt viktig roll. Alltså, det finns ju forskning som visar att, och ny forskning också, alltså som har kommit de senaste åren, som visar att såna här självhjälpsgrupper, som man ju kanske kan kalla då att man jobbar i grupp inom en intresseorganisation, har otroligt positiv impact på, om man ska uttrycka, rehabiliteringsprocessen eller den process man går igenom för att bli sams med sin egen hörselnedsättning då. Så att, och det man behöver också komma ihåg, det är ju att hörselvården monteras ju ner lite grann och reduceras, och det finns inte den typ av hörselvård som vi kanske hade, eller som fanns när jag började inom branschen. Så att vi får nog vänja oss vid att en intresseorganisation som HRF behöver ta ett stort ansvar här för att skapa forum och grupper för yrkesverksamma speciellt, tror jag. Det är väl lite grann så man känner att vi har ju sagt att vi ska jobba speciellt, inte bara detta, men bland annat då med de här frågorna framöver. Och jag tror att vi måste skapa kunskap. Ja. Och det handlar om kunskap hos individer naturligtvis, vilka rättigheter och möjligheter har man, men också hos arbetstagare, hos arbetsgivare, hos de fackliga organisationerna och inte minst då våra myndigheter. Ja. Det tror jag vi har en jättestor uppgift faktiskt. Ja, absolut. Jag måste bara fråga en sak. Du pratade om audionomerna kunde göra annat än prova ut hörapparater. Men du ser att audionomer kan komma in i yrkeslivet mer, alltså ja, som stöd till, ja, arbetsgivare och så. Absolut. Det finns ju ett begrepp som heter arbetslivsinriktad rehabilitering, och som ju många grupper med olika typer av funktionsnedsättningar nyttjar. Och då är man ju liksom specialiserad på rehabilitering i arbetslivet. Det finns ingen, mig veteligen, arbetslivsinriktad rehabilitering för personer med hörselnedsättning. Man är ganska bra på att hantera döva, men alltså arbetslivsfrågor i relation till döva, men inte i relation till hörselnedsättning. Och jag menar att det här behöver bli en specialitet, därför att dels är ju hörselnedsättning väldigt vanligt i arbetslivet. Ja, det är väl HRF-siffror som är de senaste, och det är väl uppemot 700 000. Över 700 000. 40 000. Ja. Så det är ju väldigt, väldigt vanligt. Och det som händer när de här personerna kommer till hörselvården, det är ju att
de får ju, alltså man får liksom samma hjälp som alla andra. Det är lite hörapparatprovning, det är lite kommunikationsstrategier. Vill man att någon ska komma ut på arbetsplatsen, så man får liksom jobba ganska mycket själv för att få till det där. Det finns liksom inga former för hur man ska hantera det här. Och jag kan säga att det är ju ett stort mål med våran forskning, att skapa arbetslivsinriktad rehabilitering så att, som är mycket mer multidimensionell liksom, och som går mot olika typer av behov. Jätteintressant. Jag ser att tiden håller på att gå ut här. Jag skulle bara vilja ställa en sista fråga till er. Ni ska svara väldigt kortfattat. Ja. Hur ser ni HRs roll framöver i det här arbetet med ett bra arbetsliv? Ska jag börja? Ja. Ja, alltså satsa på kampanjer där man hittar personerna. Skapa digitala forum. Jag har förstått att det digitala formatet har varit positivt för många med hörselnedsättning. Personer i yrkesverksam ålder är ofta ganska bra på det. Skapa forum där man kan träffas och diskutera. Det tror jag är det viktigaste. Jättebra. Och vad säger du, Maria? Men jag tänker också att just det här att verka på två nivåer, att verka på en organisatorisk nivå och påverka samhället på en övergripande nivå, men också det här som du nämner, en individnivå. Och man måste komma ihåg att att veta vad man kan kräva för rättigheter, då behöver man ha den kunskapen. Precis. Och det får man i att vara i tillgängliga sammanhang som HRF kan erbjuda, eller att möta andra. Så jag tror att det är superviktigt att man skaffa sig de erfarenheterna, men också ta del av andras erfarenheter för att kunna hävda sina rättigheter i arbetslivet. Mm. Jättebra. Ska vi jobba vidare med detta? Jag ska passa på. Tusen tack Maria. Tack så mycket. Och tusen tack. Vilka fina blommor. Tack så hemskt mycket. Tack så hemskt mycket. Tack. Tack så jättemycket. Det har varit väldigt roligt att planera det här tillsammans. Ja. Med er. Väldigt lärorikt. Och genomföra också. Och jag tror att vi klarar rätt så bra tidsmässigt. Trots att jag var med. Tack så mycket. Tack. Ja. Tack så mycket till Eivor och Marie-Louise från förbundsstyrelsen och våra gäster Sara och Maria för ett mycket intressant samtal om ett hållbart arbetsliv. Och nu, hörni, nu är det ju så att nu ska vi ha en liten... Ja, vad får man när man fyller år? Tårta, just det. Man får tårta. Nu ska vi alldeles strax gå ut och käka tårta, vi som sitter här i salen. Och ni som följer sändningen på webben, ni får fixa er egen tårta. Ni kommer att bjudas på lite film som underhållning. Och sändningen på allvar återupptas igen klockan 4:20. Och det är också då den tid som gäller för oss i salen, att vi ska vara tillbaka här 4:20. Men före ni får gå ut så ska vi tänka oss att HRF, vi är ju en gammal organisation. Vi har funnits i 101 år. Och vet ni, det finns 14 medlemmar som är 101 år eller mer. Och jag tycker, när vi käkar tårta så ska vi tänka på Alice, Walter, Carla, Stina, Ingegärd, Kerstin, Mary, Erik, Ulla, Marianne, Margareta, Kerstin, Ebba och Sonja, som alla är 101 år. Jag tycker vi ger dem en stor applåd här. Och sen så hoppas jag nu, det är alltid nervöst med sånt här, men att tårtan faktiskt finns där ute när ni kommer ut, va? Ni kan gå ut genom dörrarna där och sen så kommer ni tillbaka hit sharp 15:40 och sitter här. Ha det bra, ät mycket tårta.